Varför följer ni efter mig? Vilka är ni? Setridell heter jag, hej. Känner du igen det? Du handlägger mitt ärende hos kronofogden. Vi ska auktionera ut mitt hus. Tallvägen 3B, Lilleby. Trots att jag nyligen har betalat första halvårets skulder. Du, vad gör du utanför min dotters dagis, utanför mitt hem? Fan vad du hetsar upp det. Lossa på slipsknuten. Det är bättre att andas. Det här är hot. Och jag kommer anmäla dig. Och er också. Är det ett hot? Det är väl inget hot? Vi står ju bara och småpratar lite om eventuella affärer. Han har två vittnen med sig som kan intyga det. Jag ställer ju bara en fråga till dig. Som kronofogde, hur kan det skada dig att bara ligga lite lågt ett tag? Och tvärtom. Tvärtom. Hem och byta brallor. Ja, men hur jävla svårt kan det vara?